Tjena tjena, jag heter Sweeper här, jag heter Tomas Videon och idag kör vi en Och eh, Vecka 4 här 2015 och jag tror vi är på avsnitt 94 95. Eh, eller något sånt där. Och vi är snart uppe i 100 episoder vilket är väldigt sjukt. Men eh, riktigt nice att ni liksom gillar den här serien så pass mycket och det och kört på liksom med den nu ända sedan jag startade kanalen nästan och bara eh, liksom rullat på liksom. Och... Eh, vill även också tacka för ja, nya, alla nya subscribers som kommer in och alla likes, kommentarer och sådär. Alltså, ni är liksom helt bananas. Och, alltså, det är jättekul att ni liksom kommer in och prenumererar och hittar någonting som ni gillar på min kanal eller liksom bara uppskattar allting. Liksom. Och det, det är jättekul liksom att, att se och jättekul att liksom fortsätta göra youtube liksom när ni bara tittar på mina videos och liksom följer mig om man säger så och kommenterar och gillar och så. Denna veckan var lite annorlunda, det var ingen skrivmånadskommentar, ingen Minecraft. Och Minecraft uteblev bara för att jag höll på med belysning istället och jag försöker fixa att jag kunde få en bättre belysning. Eftersom jag äntligen fått tag i nya lampor till mitt rum och till mina spots och så, jag blev en LED-lampa istället med GU10-socket har. Som jag har. Såna, behöver ha sådana lampor till till mitt, ja, till min för att sätta i dem om man säger så. Och bytte från 2000 Kelvin till 3000 och blev mycket bättre måste jag säga, och alltså, ljuset är helt annorlunda. Om man går upp i Kelvin så blir det liksom eh, ifrån gulare till vitare till vitare, och sen blir det till typ blått eh, till slut. Eh, men nu ligger jag ungefär det eh, Ser lite mer ut som studiebelysning tror jag, eh, jag tycker rummet blev mycket bättre, mycket ljusare, hela rummet, allting liksom. <coughs> och eh, ja, gick mycket bättre helt enkelt, att få facecam i bättre kvalitet och så. Så nu är det egentligen bara att försöka fippla lite med inställningar och så, så nu kan jag inte få så mycket bättre ljus som jag inte för stora lampor av bredvid mig. Men nu så ska jag nog se riktigt bra ut måste jag säga. Vilket kommer bli riktigt nice. Och jag har även lite CSGO i bakgrunden, lite ihopklippt TDM gameplay om jag inte sa det. Ganska nice kills här och där, någon digel one-shots också som kommer lite senare här i gameplayet. Eller ihopklippta om man ser så, Det jag får typ jävligt nice digel one-shots och så och lite AVP och sånt. Men eh, i alla fall, det som händer här veckan, så du att jag stött i micken? Jag, jag vet inte varför men jag stöter alltid i på med min, eh, mitt headset på när jag har på det. Eh, blir lite när jag sitter så här närmare micken också. Men eh, i alla fall då, så det som händer här veckan kommer att vara lite, eh, vad ska man säga, det kommer nog vara lite blandat. Jag funderar på att dra igång ny serie, vi får se vad det blir. Eh, jag håller på att fundera på det, men jag kör annars vidare på min Trice Fusion, kanske något bättre för 4 gameplay, och Minecraft och Silmonas Gomedary. Eh, är det så att jag börjar med någon till serie så kommer jag nog eh, Troligtvis att jag gör mer videos per vecka om så det kanske kommer öka med en video till så att det blir fem videos i veckan också vilket kommer bli väldigt nice. Eh, men det som sagt var denna veckan var egentligen inte så mycket mer än Elgato review och DX Racer stor review och en Trials Fusion video då. Eh, men de finns länkar i description nedan om ni vill kolla in dem då och eh, glöm inte att kolla in min Trials Fusion serie som har startat upp ganska nyligen. Eh, riktigt nice serie måste jag säga. Och så då. och Har jag även köpt Assassin's Creed Unity också till PS4, det var lite halvbuggigt, lite så, men det är ändå väldigt kul att spela måste jag säga. Jag gillar storyn och så. Jag har inte spelat så mycket andra Assassin's Creed, men jag har spelat några stycken och testat lite och jag vet lite ungefär hur storyn är. Och lite så, men jag kommer nog inte köra någon serie på det, utan det är lite för buggigt för att köra en serie på det. Annars skulle jag nog kört det, för det är väldigt bra om man säger så. Och ja, lirar det helt enkelt ganska mycket just nu. Eh, sen försöker jag lira lite olika spel just nu, jag har lite mycket CSGO till TDM också, vilket är ganska nice att lira. Eh, bara liksom springa runt och kötta lite för skojs skull med Digil eller om man nu vill göra. Eh, kanske det kanske kan bli någon like kommentarer på det någon gång, eh, vi får se. Eh, och, får vi se lite Jag har som sagt funderat på olika serier, men, eller liksom, mer än en i alla fall. Eller jag har egentligen tre gånger om man räknar med, med Shimonas kommentarer Minecraft Minecraft. Eh, ni får ganska skriva om ni vill se för spel och glöm inte att följa mig på mina sociala medier. och så Kommer jag kommer även skaffa en ny mic framöver, jag håller på spara till just nu, en Rode nt USB. Eh, vilket kommer bli väldigt nice. <coughs> Men eh, jag hoppas iallafall att ni tyckte om den här videon, gilla jättegärna nu och kommentera så ses vi i nästa video. Ha en trevlig dag!